Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Det har varit en dramatisk helg. Grejer händer, kan man säga. Det är dramatik. Det är en stingoperationsbaserad folkbildning som pågår globalt. Människor har vaknat. Och vaknar i en allt snabbare takt. Det handlar om att exponera. Det handlar om att skapa optik för reflexiv kontroll, opinionsbildning. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Det handlar om att få den djupa staten att exponera sig själv. Det handlar om att motverka och se till att den djupa staten försvinner globalt. Ja, det är fantastiskt. Vi skriver den 5/9/2022. Det är en ny vecka. Nya veckor börjar med måndagar. På måndagar, ja, håller vi en liten föreläsning här. Ja. Det är dags för ett måndagsmys. Ja. Fantastiskt. Det är otroligt bra det här som sker nu. Vi kan vara mycket nöjda. Det är allt vi har gjort. Och vi höjer takten. Vi ökar intensiteten i upplysningsarbete till ledning. Och vidare upplysning. Ja, och ledning för våra medmänniskor i samhället. Ni är fantastiska. Ni ska ha det största av tack för det ni gör och det vi gör tillsammans. Vi utgör den förändring som vi vill se i verkligheten. Sverige och dess roll genom historien. Ja, vi är vad det är. Och självbildsrevisionen, den står för dörren. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som vanligt, viktigt att ni hakar på underpoddarna i det här och särskilt att ni rekommenderar dem för människor som inte är så insatta i de här rätt så, ja, vad ska vi kalla dem för, omfattande informationsmängderna, så kan vi väl uttrycka det i alla fall. Ja, fantastiskt, det största av tack till er för det här. Vi står på nu. Nu är det målraka. Ja, regeringen gick ju in där och hade lite möte med Åsa-Nisse och finansinspektionskungen där och Micke Damberg också. Herr Micke, finansminister Damberg. Ja, vad handlar det här om egentligen? I grund och botten, ja. Det handlar om det svenska rättssystemet. Hur var det där egentligen med han, den här nationella säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien? Han tyckte det handlade lite om det. Han berättade förresten någonting om någon film också. Vad handlade om Wuhan den gången? Han trodde det skulle bli film. Då blev det inte vad han, men han pratade om den här filmen Tjernobyl där. Ja. Samma gäng va, på något vis sa han som gjorde den här filmen. Ja, vilka kan det vara liksom? Och det här med regeringens insatser, vad är det för någonting egentligen? Jag tänker om alla de här, nu går det ju massa rykten i svang här om att Nord Stream 1 är igång igen alltså. Det handlar om likviditet, det handlar om man ägnar sig åt spekulation på den här börsen och Nasdaq där va. Vi kommer tillbaka till det också. Men är väl dollarvaluta inblandad i det där? Är det inte någon tillsyn över sådär? Om man håller på med att handla med dollar på världsmarknaden. Och Nasdaq finns var då någonstans? Ja, just det. Det är Skandinavien och Baltikum där i princip. Och så USA också. Ja. Så är det ju. Men det blir dollarvaluta där. Det blir dollarvaluta. Då är det Security Exchange Committee där eller?
Commission. De, ja. Hur är det med amerikanska justitiedepartementet? Är det korrumperat? FBI korrumperat kanske? När börjar den Insurrection Act egentligen? När trädde den i kraft då? Så att säga, när exekverar man så att säga i anspråktagandet av den verkliga makten i USA? När upptäckte man det här egentligen? Ja, från militärens sida så måste det väl det skulle ju vara jävligt förhärligt alltså för militären om det visar sig ha förekommit valfusk och så har liksom militären inte varit med på båten som har till uppgift att ja, skydda den amerikanska befolkningen och konstitutionen. Det verkar väl det verkar inte roligt alltså. Det är nästan högmålsbrott på sånt va? Det här med grov oskicklighet i tjänst, det är ett passerat stadium då skulle man nästan kunna säga. Ja, det så kan man nog säga. Ja, och det här med svenska rättsväsendet alltså. Vad har jag sagt? Det här med, ska man lamslå ett rättsväsende, då tar man ju naturligtvis lägger rabarber på åklageriet alltså. Det är väl därför han George Soros pröjsar så mycket åklagare. Tror jag, eller han och han, men ja. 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 Sveriges mest Clinton Soros lojala land, ja, just det. Kvantumfonder hade han visst på. Ja, just det. Han Robert O'Brien var där i Sverige en sväng där, ja, just det. Han var intresserad av hiphop. Eller? Det sa han ju fast att det var, nej. Han var intresserad av det svenska rättssystemet, det handlade om det, ja. Var det konstigt det här? Det verkar hänga ihop. Konstigt. Man kanske inte känner till alla de här sakerna. Och den där Q-historien, när började den egentligen? Ja, det var ju rätt länge sedan. Alltså. Donald Trump var president då, var han inte det? Donald Trump han hade i alla fall tillgång till all information då när han var president. Det tror jag inte så många är jättetveksamma om. Och han skulle ju kunna ha lite och som han skulle vilja ha ut på ett så att säga, folkbildande vis lite information då kanske. Man vet ju inte om det är planerat alltså det här. Eller om det bara är slumpens skördar hela tiden. Överallt. Ja. Och det här med åklagerit alltså. Vi har ju slagit ett slag för Petra Lund där och att vi inte vet riktigt hur det där är. Och det är konstigt det där. Och hon verkar inte ha känt till det här med Estonia-arbetet riktigt sådär med ja, konstigt alltså. Och KU där och Karin Enström där, ja. Men om man ska rensa åklagerit då, varifrån ska man göra det då, tror jag? Det kanske gäller annorlunda metoder i olika länder. Nej, inte riktigt kanske. Det tror jag inte riktigt. Det är nog inte det. Det får bli lite inifrån på något vis alltså. Man måste liksom använda amerikanska justitiedepartementet i USA. Man måste nog på något sätt använda åklagerit här också. Det är nog så faktiskt. Så då måste man ha folk på insidan av insidan kanske. Ja, man vet ju inte alltså. Det är ju konstigt alltså. Det här med abolitionen, det är väl en sån grej som Robert O'Brien tyckte. För det var väl så här för mig då, att man från amerikansk sida hävdade att de fattade inte riktigt problemet med den här ASAP Rocky. Det var väl bara att köra abolition, sa amerikanerna. Ja, jag vet inte, men det kanske det är alltså. Ja, eller kanske var. Men då kanske man inte vill flagga med det där, för det hade väl liksom med ganska stor sannolikhet läckt ut då på något vis. Det hade kanske inte varit så lyckat, men det var ett snyggt försök i alla fall att få dem. Men statsministern sa ju det att Sverige har ett oberoende rättssystem. Som det handlar om. Alltså, det var väl det oberoendet då naturligtvis som Robert O'Brien avsåg och tyckte var ganska dåligt. Han tyckte att det skulle vara lite mer beroende kanske. Folksuveränitetsprincip oberoende kanske. Suveränt som man säger, eller fantastiskt som vi brukar säga. Och
Det kan väl vara så kanske då att det här 2020 där, så kanske inte det var liksom själva handläggningen av, ja, utredning och så här. Alltså det kanske inte var under abolition då. Kanske inte var. Men alla sprang ju liksom efter det här. Hur gick den under egentligen? Och vad var det egentligen för skäl och så vidare? Där? Var det långa eller korta hål? Eller var det små eller stora, många eller få? Eller ja, var det kärnvapen eller var det radioapparater och så vidare? Ja, några saker var det i alla fall, det är helt säkert. Själva utredningen där, alltså då, och så att säga, den administrativa hanteringen och ministeransvar och sådana här grejer. Och då visar det sig då att den här abolitionshistorien finns, och det finns ju dokumentation då där man då har, ja, så att säga, från föredraget då från herr finansminister, eller herr Micke finansminister Dambergs sida, föredraget abolitionsärenden här. Alltså händelser som fortfarande inte har gått i åtal, alltså. De skulle inte åtala. Det skrev ju tidningarna om att det inte skulle bli så. Lustigt nog i alla fall. Det kan ju ha ett samband. Jag vet inte. Ja. Det där är ju lustigt, alltså. Det är det hanteringen, alltså, lagd under abolition, skulle man nästan kunna säga. Och ja. Kan det vara därför det blev så här? Ja, det här kommer upp ur hålen på Estonia. Ja, så kommer det att bli, alltså. Det är alldeles, alldeles säkert, alltså. Ja, och nu verkar det ha kommit en dom då i de här sammanhangen då. Och ja, nu kommer en dom på det här, som sagt. Hur blir det här egentligen? Det måste nog vara så att man måste städa i rättssystemet, alltså. För risken att det är helt fritt från, eller möjligheten att det är helt fritt från korruption, det tror inte jag på, alltså. Det gör jag nog inte. Och i anledning av det så vill jag nog påstå att det här har hållit på en rätt lång stund också. Ja, vi minns ju sådana här som Margit Norell och ja, Katrin da Costa. Sådana här saker, det är ju mycket speciellt. Christer van der Kwast, ja. Kvick. Ja, det där är lite speciellt, det får man ju säga, alltså. Ja, som sagt, ja, man kan ju tycka att det här skulle räcka, men det gör det inte, alltså. Man måste nog köra det här ett hårt, alltså, nu. Och den här Evertsson som dök där, alltså, tidsaxlarna i förhållande till hur de här abolitionsärerna har hanterats. Och vilka åklagare som kommer på vilken position i det här. Det är konstigt, konstigt, konstigt. Eller så är det inte dugg konstigt. Det kan vara på det ena eller andra sättet. Det kan vara på det ena eller andra sättet. Man kan bli förvånad över att det finns ju faktiskt en del juridiskt skolade människor som har lagt sig i det här. Och i ljuset av det får man ju nästan intrycket av att har de helt missat de här grejerna? Det är ju det här med tajmingen, alltså. Det går inte att ta upp allting. Man kan inte hålla på som undertecknad då och tro att det räcker att berätta om Ivar Kryger eller hur pengar skapas. Alltså, det räcker inte riktigt där. Man måste ta hand om det här med självrannsakan eller självbildsrevisionen i det här också. Det är viktigt, alltså. Och ja, vad ska man säga? Nu bestämmer man i alla fall att i ett nytt beslut då, så Estonialagen är tillämplig och det ger svensk domstol behörighet att döma medborgare för brott som har begåtts inom det område som skyddas för lagen, och även om det inte är svenskt vatten. Och ja, att svartyg skulle vara tyskflaggat saknar också betydelse med tingsrätten. Dokumentärfilmerna har anfört att tysk lag bör gälla enligt FNs havsrättskonvention. Och som sagt, det verkar på något vis som att det kommer tillbaka till att det handlar om det svenska rättssystemet och tillämpningarna där, alltså. Jag vet inte om det spelar någon roll att Sverige håller sig med ett rättssystem som gör att man har
oligarker, eller med globalister som begår brott överallt på hela jorden kontinuerligt och sen inte går att lagföra på något sätt enligt svensk rätt. Det kanske inte är så bra för omvärlden, man vet ju inte. Det kan ju bli ju som något vis ett jävla näste det här landet då. Eller som en inkubator för terrorism som Iran och Turkiet anser. Det är konstigt. Men tingsrätten anser de här principerna är tillämpliga av olika anledningar. Att nationell lagstiftning även övertrumfar eventuell straffrihet på internationellt vatten. Ja, vad ska man säga egentligen? Och man kan väl tycka att en åklagare som heter Helene Gestrin överväger att överklaga i alla fall. Och de har fått en viss lindring av straff jämfört med vad jag yrkar på i det här. Jag kommer analysera för att se om jag ska överklaga den delen. Alltså. Och ja, Gestrin håller fast vid att det inte spelar någon roll att det var ett journalistiskt arbete som bedrevs. Alltså, det är förbjudet att bedriva dykningar i det här området oavsett varför man gör det. Det journalistiska intresset tar inte bort förbudet och det är därför jag har väckt åtal. Och ja, det är väl inte... Vad tycker man internationellt om det svenska rättssystemet i och med det här, tror ni? Blir det bättre? Ja, det tror inte jag det blir. Och som sagt, det här med SEC och handel i dollar och... Hur var det med Nancy Pelosi i den delen? Höll inte hon på med några konstiga insideraffärer där? Och sen fulsålde Ericsson också. Det är ju moderbolaget som äger det här clearingbolaget alltså. Och så vitt det är känt så ägandet i Nasdaq är, ja, det är ju vad det är då. Man sa man fulsäljer... Just det, ja. Det var ju, blir ju ingenting bättre av det. Nej. Och samma gäng alltså inblandade i det där med muta ISIS och sådana här saker. Och Gunnar Karimova och hej och så vidare. Och inte nog med det alltså. Nu när det kommer fram att den kinesiska staten har manipulerat mjukvaran, alltså programvaran, i de här amerikanska röstningsmaskinerna. Vad konstigt. Det är ju märkligt. Jag menar, om de här Dominion-maskinerna som Carl Bildt förresten var och sålde i på Balkan där. Ja. När det stökade till sig i Albanien. Kommer ni ihåg när George Soros skrev till Hillary Clinton och föreslog att hon skulle skicka Carl Bildt som förhandlare när det stökade till sig där. Ja, just det. Och det var en amerikansk general med också. Men att ha bolag ihop med kinesiska staten, då, och det är ju jättekonstigt det här. Alltså, för är det inte så att det finns en exekutivorder från i maj 2018 som skrevs av Donald Trump? Nu tror jag det finns. Står det inte någonting om samrör och sådana? Förresten, inte det där att Panda Electronics, är inte det ett sådant sanktionsbolag? Men han kanske missade den detaljen. Han som hade tillgång till all information. Kanske det. Eller kanske inte det. Det lär ju visa sig om vi säger som så. För det är ju antingen så. Att det har bara gissats hela tiden. Eller också är det här strategiskt planerat och koordinerat. Mellan en massa parter för att motverka den djupa staten. Där Sverige utgör en inte alls obetydlig del av kärnan. Det kan vara det ena eller andra. Och det kan ju vara bra att börja syna källan till kärnteknologin och det här med internet då till exempel. Det kan ju vara en bra grej och det verkar väl precis som att plattformarna, de här gängse som vi håller till på, egentligen är i grund och botten rena verktyg för kontroll skapade av underrättelsetjänstkollektivet. Det verkar ju precis som det. Det verkar för en upplyst och medveten befolkning. Sådär. Men
ändå mycket, mycket bättre än vad det har varit tidigare. Och det här visste man nog om faktiskt. Ja, det fanns nog med i kalkylen hur så här skulle gå till. Det där förvärvsbolaget som Donald Trump har. Ja. Det är ju inga bolag, Facebook och YouTube och sådana grejer. Det är rena mekanism för underrättelsekollektivet för kontroll alltså. Och naturligtvis så vaskas en del stålar. Det tror någon det. Ja. Det är som det är helt enkelt och det är för jävla bra just nu. Det kommer att bli kanon helt enkelt och möjligen kommer det skymma lite till sådär, men ja, vi ska dit vi ska och ja, det är bara att stå på nu helt enkelt. Ja, och ja, riv hindren för kärnkraften då, tycker herr Wallenberg och ja, det kan man väl kanske så att säga hålla med om i det här läget. Och som sagt, det är ju med prisbildningsmekanismerna i det här. Det är ju lite konstigt det där med den här 70%-delen alltså. Att den sämsta producenten i Europa ska sköta eller styra prisbildningen i Sverige. Är inte det fantastiskt? Det är ju konstigt. Men svenska befolkningen ska lida för de här energiproducenternas verksamhet, ska de göra. Kanske folk börjar att förstå det nu. Att det här är hål i huvudet. Rakt igenom, 100% och ingenting annat. Och det här med att man beter sig på det ena eller andra sättet från riksdag och regering. Och det verkar samfällt på något vis med herr Wallenbergs göranden och låtanden. Är det stacklat? Kan det vara det? Kan det vara på något annat vis? Ah, Agenda 2030. Ah, Donald Trump, han är en av den djupa statens koryféer. Så pass alltså. Så pass. Ja, och det kan man konstatera genom att göra lite numerologiska abrovinker. Ja. Men att leda resonemang på logiska grunder till saklig, eller i logiska kedjor till saklig grund, det är inte aktuellt. Nej. Man skulle kunna säga att det där känns lite själsligt fattigt kanske, eller nej? Jo, det gör det. Det känns helt väck. Så tipset är väl när det där dyker upp, att man liksom fortsätter med upplysningen och så får det där hållas helt enkelt. Det anledningen till att man beter sig på det viset då, det är naturligtvis resandens ensak, men det börjar bli svårt att tolka till någonting annat än att det finns ett uppsåt alltså bakom det där någonstans. Och det är förmodligen inte det allmännas bästa. Och sådana här saker är faktiskt väldigt, väldigt lätt nu för alla att se. Alltså, det handlar om självbilden. Alltså, finns det en tråd av altruism alltså. Det ska verka för allas bästa, samhället i stort. Eller inte. Det är där det ligger alltså. Det är där det ligger. Och sen så handlar det naturligtvis, som vi har tjatat om då, att det handlar om att individen måste utvecklas. Och individen måste hela sitt lidande. Och i det svenska fallet så handlar det ju till utsläppande delar om självbilden alltså. Det är någonting med den svenska självbilden som är kraftigt förvrängd. Och det tror jag ni håller med om i det här läget. Det är inte så mycket att diskutera om. Det är liksom ett konstaterat faktum i det här laget. Och det här går ju ända bak till den tiden så att säga när, ja, man var det lilla barnet helt enkelt och så att säga, man såg till sina föräldrar, deras relation, hur deras känsloyttringar såg ut i förhållande till varandra, i förhållande till en själv i det här. Var det en kärleksfull relation? Var det, ja, vad var det för någonting alltså? Var det rent? Var det konstigt? Var det svek? Var det bråk? Och jag tror nästan alla idag fattar liksom att det, den bästa individen, det blir ju inte den som har fått mest stryk som barn.
Det tror jag nästan alla klarar av att räkna ut. Alltså så hårdare straff. Ändå kanske inte. Alternativet är ju i så fall att låsa och slänga nyckeln och avliva då, då. Men jag vet inte om det är vägen framåt. Det blir liksom lite respektlöst för mänskligt liv och värde. Och det är en sån väg ungefär som leder till samma ställe som det här med fosterhandel och sådana saker. Man får tänka till lite här alltså. Och det här gäller ju då alldeles särskilt den svenska befolkningen vars, så att säga, själsliga bildningsnivå har alla förutsättningar att bli den främst utvecklade. Mm. Det är ju bara så. Alltså, jag kommer ihåg när jag åkte på skolresa en gång. Alltså, så jag gick väl i sjuan, tror jag. Mm. Man skulle skriva något prov när man kom dit. Så. Och sen skulle man få skriva ett prov när det var slut också. Så skulle man vinna ett pris. Det var inte så svårt att få bästa utvecklingsresultatet, om man säger som så. Ja. Ja, ni förstår. Det är ungefär så. Sverige har en fantastisk utvecklingspotential i alla fall. Sen säger jag inte att den är, så att säga, alldeles uppsåtligt skapad. Och ja, det skrota hindren, säger Jakob Wallenberg. Ja, det är ingen dum idé alltså. Och han har fått en väldigt trevlig och passande uppgift. Det är alldeles uppenbart alltså. Så glad tror jag inte gått så bra för dem på någon som helst front, verkar det som. Jaha, och som sagt, det är rätt så många saker nu som kommer att komma samtidigt. Alltså, vi har de här flygplanerna, vi har valfusket och vi har gaspriserna och vi har börsen och vi har kriget i Ukraina och vi har situationen här hemma, vi har valet och så vidare. Så här. Och det verkar som att vi befinner oss i en månad där vi kommer få uppleva saker som är helt fantastiska. Alltså. Mm. Hur går det för John Dörr här med USA till exempel? Är det planerat allt det här så det kommer liksom komma så det klickar i hela tiden så här nu? Kan det vara så? Är det så planerat alltså? Handlar det om opinionsbildning? Mm, ja, det gör ju det. Det gör ju det alltså. Så mycket i alla fall sant. Oavsett vad man tycker. Att har man opinionen med sig så kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig kan man inte göra något. Det spelar ingen roll vad man tror om resten sen. Det kan man räkna ut själv. Mm. Sen får Donald Trump vara 20-30 eller ja, tempelriddare eller ja, frimäklare eller whatever. Liksom. Mm, rymdödla kanske också. När man ändå håller på då, då. Ja, och det här med amerikanska reguljära enheters verksamhet här i och kring landet. I fredag som sagt så flög det ju B-52 över huvudstaden där. Mm. Över Lovön och FRA. Ja, över Rosenbad. Mm. Magdalena avbröt. Ja. Det där är ju lite konstigt. Det har aldrig hänt i svensk historia tror jag i alla fall. Mm. Man liksom avbryter väl inte själva ja, marknadsföringen i valet liksom. På det viset. Och annars kan man ju säga så här också. När man krånglar till det här då, så man snackar om handel med finansiella instrument på energimarknaderna. Så är det klart att det är inte så många som tycker liksom att det där är nog bättre att Sverigedemokraterna tar hand om. Det kan man ju faktiskt köpa som valstrategiskt argument. Det är väl ingenting att diskutera om. Liksom. Det duger ju inte bara skrika ut med invandrarna liksom, i det läget. Alltså. Men annars kan man ju säga att Sverigedemokraterna i gemen då, eller i allmänhet under sin existens inte har skrikit ihjäl sig när det gäller, gäller de problem som globalisterna har skapat och den globaliststruktur som finns här i landet. Utan de vill helst ha att ungarna ska ha mer stryk helt enkelt och tro att det ska bli bättre människor av det. Ja, det kan ju vara så i och för sig. Alltså, det kan inte vara, det går inte ens att vara sarkastisk om. Det är bara så. Ja, som sagt, ett fantastiskt team med svensk reguljär militär verksamhet och amerikansk då och Navy Partnerships, Swedish Navy. Ja, det är fantastiskt. Och ja, det här med politisk militär alltså. Det är väl så där kanske. Och jag är inte säker på att det finns en mer politiserad militär än den svenska. Det är lite grann samma sak som med rättsväsendet. Det är
måste till en sanering å det grövsta alltså. Och de militärer som inte har ställt sig upp och sagt att vi måste ju avpolitisera det här, det går ju inte det här annars. Alltså, det här är helt löjligt. Det hade inte varit tjusigt om, och det är därför vi hade det här tricket med Ådalen alltså. Ja. Det var ju som det var med det. Och det har varit speciellt alltså. Och Carl Gerhard har... Per Albins demagogi groggi valsja. Den kan ni lyssna på YouTube. Den säger en del alltså. Fläsk, margarin och folkkonjak, ja. Ja, likviditetsbristen då, Nasdaq Clearing, alltså kraven från Nasdaq Clearing, vars största ägare är alltså Nasdaq OMX Nordic Limited, som sköter handeln på elmarknaden, har inneburit att elbolagen måste ha mer pengar i kassan som säkerhet då. Om man köpt då på terminer då, så att säga, framtida priser, så blir det jättehöga prishöjningar, då måste man ha högre likviditet alltså. Och Finansinspektionen bedömde att Nasdaq Clearing AB överträtt EUs förordning och OTC-derivat, centrala motparter och transaktionsregister EMIR, och meddelade bolaget en varning och beslutade om sanktionsavgift på 300 miljoner 2018 i det här. De här spekulationshistorierna på energimarknaderna, det sker ju i dollar då oftast, och är det då liksom, är det någonting som gynnar kunden? Eller är det där måhända en konstruktion från avregleringen alltså av energimarknaden? Var det kanske därför man gjorde en avreglering, för att kunna gömma en massa fiktiva finansiella värden någonstans, alltså blåsa upp den här bubblan lite till? Kan det vara ett av syftena bakom att man gjort det här överhuvudtaget? Skulle det kunna vara så? För att hålla likviditetsflödena igång? Ja, man vet ju inte. Är det en liten marknad det där? Jag är inte säker på att den är så liten. Jag är inte pytteliten i alla fall. Nej, den är ju inte det. Och energibolagen betyder regeringens besked om likviditetsgarantier på 250 miljarder kronor lite arbetsro, då säger Elin Bergstein, ekonomichef på Skellefteå Kraft. Det är de där som lovar då det här låga priset, och sen kommer på att nej, det vill vi inte göra liksom, så då skiter vi i det. För säkerhets skull alltså. Och ja, det är mycket välkommet alltså. Ja, det kan komma krav på att vi inom 19 minuter måste ställa in 200 miljoner kronor i säkerhet, och dagen därpå kan vi istället få ut 700 miljoner. För att nästa då återigen behöva sätta in 500 miljoner. Och det är väldiga pengar på kort tid. Vi klarar det, men det finns säkert mindre aktörer som får det svårt, säger hon. Ja, det är klart att... Men frågan är om det här ska hållas på med den typen av spekulation. Och vad ska så att säga motivet vara till den här energiproduktionen egentligen? Är det meningen att man ska hålla på med den typen av spekulation emellan, alltså så här, prisbildande spekulation? Och prisbildande i sin egentliga mening då är ju inte någonting som gagnar befolkningen i gemen. Det får man ju faktiskt börja fatta här nu. Ja, och de höga priserna i Europa och kundernas utsatthet i det här sammanhanget då, ett annat problem. Det finns absolut mer att göra, men utan den här garantin hade energibolagen riskerat att stängas av från elmarknaden, vilket också hade inneburit konsekvenser för kunderna. Och vad ska man säga? Produktionsbolagen är ju där de är, och slutkunderna är där de är. Och mitt emellan här sitter det en mycket märklig verksamhet alltså. Vad är det ens för någonting? Ens? Ja, det kan man fan fråga sig vid det här laget alltså. Det är ju helt fantastiskt alltså. Och när man har riggat det här då, så löste ju det här sig. Och det var ju inte särskilt komplicerat. Likviditet är ju liksom inget stort problem för en stat i den meningen alltså. Så länge det går att sälja obligationer alltså. Så. Fast å andra sidan, så länge det finns banker som står upp, så går det ju att sälja de obligationerna och skapa pengar. Så är det också.
Det är en fantastisk situation det här. Ja, och det här måste alltså folk börja förstå lite mer av. För just nu verkar de inte förstå någonting alls alltså. Och ja, på grund av rusande energipriser måste bolag som gör affärer på Nasdaq Clearing, som fungerar som en mellanhand och i viss mån garant mellan köpare och säljare på marknaden, betala allt mer i säkerhetsgaranti för att få lov att handla. Ja, och att de skulle göra de här affärerna då av någonting annat än altruistiska syften. Hur mycket får de tjäna egentligen? Har de bestämt det verkligen? Det har de inte gjort, nej. Nej, det finns inga, liksom, inga limits på att skära emellan. Ja, för om man tittar på hela taget kan man väl säga så här, att hur stora produktionskostnaden eller produktionskostnadsförändringen varit under det här prisrallyt? Har den varit enorm? Det beror inte på det alltså. Nej. Det beror ju på någonting annat. Det är ju det där liksom producentledet, konsumentledet. Det är det här mitt emellan liksom. Det är det som bara på något vis. Jaha. Ja, det verkar ju inte. Mm. Det är lite som bank nästan. Någon form av icke-produktiv kostnad som sitter där emellan och växer som en jävla cancersvulst. Mm. Det är lite Shylock över det där alltså. Ja, köpmannen i Venedig. Ja, just det, var ju en kuplett från Karl Gerhard som heter Nordens köpman från Venedig. Jaha, det gjorde det också. Mm. Ja, var det den här guldregnen över stan fanns kanske, va? Ja, jag vet inte. Ja, och mellan augusti 21 och 22 och augusti 22 så alltså, har elpriset stigit så kraftigt att säkerhetsmassan i clearingsystemet ökat från 25 till 180 miljarder enligt Finansinspektionens chef Erik Thedén alltså. Mm, det verkar ju speciellt. Och Erik, han är så in i helvete snett ute, så man undrar ju alltså. Man undrar ju alltså. Mm. Han är nästan som underlivsporslinet, alltså vår egen. Det får man nästan anse. Ens. Ja, det är strålande tider som Tor Modén sa en gång alltså i tiden. Och det var det pensionatparadiset ändå alltså? Och det kanske var det. Och SCB anser att det finns en allt tydligare splittring mellan företagares framtidssyn alltså. Och ja, det är klart. Det beror ju lite på hur pass vidsynt man är, alltså vilken vid man har på perspektivet. Det kommer naturligtvis att spela en rätt så stor roll i den meningen, så är det ju. Så måste det ju bli. Mm. Och en enkel natur tycker naturligtvis att det är kort, rakt och enkelt, alltså kanske inte ser riktigt vad den så att säga geopolitiska signifikansen eller konsekvensen kan bli av situationen inrikespolitiskt i USA. Det är ju så också. Mm. Det har ju faktiskt med saken att göra i det här sammanhanget. Ja, det här med procenten som sagt var. Och ja, vi har ju tjatat på om det här ett par år här nu. Så. Ja, en intressant detalj i sammanhanget nu, det är att man mystisk gåta. Man hittar då tre väskor med stålar då på Arlanda, och det här är konstigt alltså. Och ja, det här, vad är det här för stålar egentligen? Här dyker upp något konstigt då i om det är Expressen eller Aftonbladet, jag ska kolla, det är Expressen. Och där står det så här då att ja, eller rättare sagt, vi kan säga så här att jag, det här är tiden nu alltså som vi befinner oss. Och har man ju antingen då beslutat sig för att man ska motverka den djupa staten, man koordinerar verksamheten länder emellan, så har man ju inte gjort det alltså. Det är ju det ena eller andra. Det kan bara vara det eller det. Det är bara så alltså. Och för har man bestämt det, så har man ju inte sagt att man tar lite grann liksom, och så hoppas vi och ser vad som händer. Nej, då får man ju fan se till att planera för att vinna så att säga. Och då måste man ha så att säga ett vidare perspektiv och djupare planeringshorisont. Det är nästan självklart, va? Ja. Och då i det här fallet då, så utredningen visar att två män haft roller som kurirer. Domstolen har slagit fast att pengarna kommer från brott. Alltså, det har man lyckats slå fast alltså. Men vem de tillhör och varifrån de kommer, alltjämt ett mysterium. Detta utreddes aldrig av polis och åklagare.
man kan väl säga så här, då kan det väl finnas i alla fall en möjlighet att det finns lite geofencing inblandat i det här, och en och annan inom till exempel svensk statsförvaltning sitter lite skrynkligt till då, medan utvecklingsförloppet som vi befinner oss i nu faktiskt bara gör den saken ännu värre. Skulle det inte kunna vara så? Ja, men det var ju, var det inte någon avlyssning på ministrar och såna här grejer? Och sen de här härverna där, Enkron chattar och hej och hå. Var det inte sånt? Jo, men det var ju det. Mm. Och de käppade med näbbar och klor för att få använda det där. Och så fick de använda det där. Det var godkänt. Fint. Då finns det på papper. Det var godkänt. Mm. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig. Mm. När det börjar dyka upp med 170 mil i cash liksom sådär då. Ja. Ja. Eftersom du ställer frågan ska du få ett ärligt svar. Ja, det var ju snällt. Ja, vi fick inte för polisen, säger Annette Fassel. Det bestämmer väl du som förundersökningsledare? Ja, men jag styr inte över resurserna. Var inom polisen tog det stopp? Ja, det var cheferna som sa nej. Jag försökte, men jag fick inte. Jag tar inte det ansvaret, säger Annette Fassel. Ja, hon har aldrig varit med om det förut. I det offentliga utredningsmaterialet framgår att de smugglade pengarna var öronmärkta för olika alias. I telefonanalysen kan man, det här är ju liksom det här, i telefonanalysen. Ja, men då kanske det var lite geofensat då, eller? Eller var det någon annan analys man gjorde? Man tittar på färgen på telefonen, jag vet inte. Ja, men ja, i telefonanalysen kan man också se att de två dömda männen har haft gemensam kontakt med flera olika personer kopplat till smugglingsresorna. Jag vet inte om det på något vis är otydligt vad det här handlar om. Och det är ju bara frågan om vilka det är liksom. Och när man står och skriker på att när Enkron-chatten är skitbra, ja då får man fan... Det kommer längs vägen som man så vackert säger. Det är dansport i vägen på lördagsnatten. Ja. Åklagare Fassel menar att det fanns goda spår i förundersökningen och att både hon själv och personal inom polisen ville utreda vidare. Det är klart att man vill veta var pengarna kom ifrån. Det hade säkert varit resurskrävande, men det är klart man hade kunnat fortsätta. Har det hänt förut att polisen helt enkelt säger nej? Så här tydligt har jag aldrig varit med om det förut, säger Annette Fassel. Thomas Sköld, chef på Stockholmspolisen bedrägerisektion, bekräftar att hon, Tove Sköld, att hon under utredningen hade ett möte med Annette Fassel. Ja, det är riktigt. Vi hade en dialog kring det här, men åklagaren som fattar beslut om vilken väg vi ska gå. Ja, men det är åklagaren som fattar beslut. Alltså, jag resurssätter och jag har meddelat åklagaren vilken resurs jag har möjlighet att sätta i det enskilda ärendet, säger Tove Sköld. Sektionschefen, därför togs det inte vidare. Ja, sektionschefen menar att det var flera omständigheter som sammanföll för att utredningen inte kunde tas vidare. Båda myndigheterna gick in i en sommarorganisation. Ja, samtidigt har bedrägerisektionen omkring 9000 andra ärenden som kräver utredningsresurser. Jag tycker det här var ett bra ärende, nästan maxstraff på två individer och vi kunde ta pengar i beslag, säger Tove Sköld. Ja, och det här är ju lite sådär eljest alltså, får man nog säga. Och ja, samtidigt så är den motor som samlat in 170 miljoner i brottsvinster fortfarande på fri fot alltså. Ja, det stämmer. Vi har pratat om att vi har för avsikt att få in det på underrättelsespåret, att sammanställa den information som eventuellt finns, bearbeta den och se om det finns tillräckligt på fötterna för att starta ett ärende, säger Tove Sköld. Och jag tror man ska vara lite sådär eftertänksam och någonstans så står det ju faktiskt i artikeln vad det här är för någonting. Och när det står uttryckligen så här, då man ska kanske inte helt utesluta att det möjligen, alltså jag säger möjligen i alla fall, förekommer i ytterligare sammanhang. Faktiskt. Det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så faktiskt. Och ja... Det är naturligtvis i såna här tider, det är ju naturligtvis inget som piggar upp alla. Utan en del människor blir ju liksom lite modstulna och tycker tillvaron är lite trist helt enkelt. Alltså lite nästan ledsamt. Och det är klart att när hela självbilden och allt det här blir liksom
rätt så kraftigt ifrågasatta. Men själv, då kan man ju tappa gnistan helt enkelt. Och en börsbolags toppchef hoppade ut då. Bed Bath and Beyond då. Beyond, att man kan ju tolka det lite som man vill faktiskt. Men det här bolaget gick ju lite knackigt då. Så där. Då blev han lite deprimerad. Och det är väl en inte orimlig, så att säga, utveckling som vi kommer få se mycket mer av i vad som nu kommer här. För alla människor är alltså inte spantade att hantera sig själva känslomässigt på det sättet. Det är ju lättare att sätta tummen i spåret och ha något för händerna som man slipper tänka efter. Alltså umgås med sitt verkliga jag i grund och botten. Alltså att försöka komma tillbaka till den punkt där, så att säga, den yttre formateringen började ge inre avtryck och förstå sig på varför, själv alltså, varför jag blev som jag blev helt enkelt i den meningen. Och det är klart, ju mer är man har på rustningen och blodiga manschetter och allt det här, va? Det är klart att det tar ju emot att säga att man inte så bra gjort liksom. Alltså, ja, hade ju kunnat disponera tiden något annorlunda kanske. På hela taget kan man ju så här i efterhand lite retrospektivt konstatera att det hade ju i rätt få grejer man inte hade kunnat göra bättre alltså. Den tiden som man har gjort så gott man har kunnat faktiskt då, de senare decennierna så där, den har ju varit något annorlunda i den meningen och det är ju klart att det inte är så lätt att byta spår för alla som så att säga har fyllt upp hela sin tillvaro med de här yttre omständigheternas betydelse. Det går ju liksom inte att vara nöjd här och nu, för då faller ju allt samman. Det är ju själva strävan som är målet och då är det ju det här alltså, att livets väg är utveckling och den sker ju bara här och nu. Och det är liksom det som är själva skillnaden i sätt att betrakta det här på det betraktelsesätt. Sådär. Ja, och den här Gustavo Arnal då, han hittades av polisen i fredags och förklarades död på platsen alltså. Och det bedöms vara självmord. Jag tror inte det är det sista vi ser i det här faktiskt. Det är rätt så säkert faktiskt. Och vår kära superhistoria, alltså Dick Harrison, han har nu berättat historier om den här svenska bossen som styrde Chicagos undre värld och det här med radiokommunikationens roll kommer väl in i det där antar. Det finns ju någon, det dog en kille här igår eller om det var i fredags som trillade ner där, den här anläggningen kommer vi tillbaka till, den här svenska bossen som styrde Chicagos undre värld, ja det där var konstigt alltså, det var liksom den organiserade brottsligheten och i den här artikeln i Svenska Dagbladet som Dick Harrison har skrivit idag så ja på något vis så känns inte det som han hade tyckt att, ja han tyckte inte det var så roligt, nej det gjorde han nog inte faktiskt. Men folk får ju se det där. Men för att pigga upp då trycker det här lite grann så gör vi ju så att vi publicerar vad vi har publicerat i samma ämne just om Chicagos undre värld och svenskars inblandning i allmänhet då. Och vi har en artikel på bloggen då som heter Capone och Lundin samt marknadsskapande förbud alltså som ligger där. Och han ligger några år efter Dick så där. Men å andra sidan så ligger vi i alla fall inte 100 år före nu för tiden. Utan det är bara några år så där. Så det är ju skönt. Det är ju lite trevligt helt enkelt och ja, som sagt, jag tror inte det där var frivilligt från Dickards sida. Nej, jag tror inte. Eller rätt sagt, jag skulle bli mycket förvånad om det var så. Ja, och vi har ju pratat om det här med falukorven, alltså Sverige, långa landet falukorv. Ja, vi var ju liksom före det där. Mr. Cool med det där alltså. I Långelandet falukorv, det var vi. Ja. Det var vi. Mm. De har tagit fasta på det här under valrörelsen då. Och som sagt, vi var ju väldigt tidigt ute med det här Långelandet falukorv. Det var 100 år sedan, alltså början på 2000-talet. Och
vi har ju aldrig använt det namnet eller den benämningen i någon särskilt smickrande mening. Alltså det är hopplöst alltså med det där jävla folkorven. Man orkar inte ens tänka på vad de stoppar i den. Va? Just av det skälet. Så. Ja, så. Livsmedelsindustrins syfte har ju, ja, så att säga, arbetskraft och med någon välmåga, det har man tamme fan aldrig haft som syfte. Inte eftersom man sitter ihop med läkemedelsindustrin, det finns ju inte en möjlighet. Det är ju vinstmaximering som gäller här, alltså det får man ju vara vid det här laget rätt trög från att ha fattat helt enkelt. Och det här, när Alex Schulman tvingas till att skriva sånt här i Dagens Nyheter, då måste man ju ändå säga att det är, nu är det speciellt alltså. Riktigt speciellt, och så här skriver man idag alltså. När man trodde att valrörelsen inte kunde bli dummare, då tar Ebba Busch fram falukorven, alltså riktig fäbostinta variant här alltså. Jag tar häpet del av bilderna från partiledardebatten, och så ekivåka är de inte, men ser jag rätt? Jo, visst är det en falukorv. KDs ledare står och viftar med en sån där falukorv modell större, en ring av kött runt Ebbas utsträckta hand. Ja, jag får det först inte att gå ihop alls. Men när jag tänker efter så är det självklart, Ebba ska alltid vara värst. Alltid ta det någon annan har gjort ett steg till alltså. Ja, Vurre Johan då, eller Johan Persson även känd som, är kungen av de små korvarna. Han ramlar fram genom valrörelsen med en varmkorv i handen. Och en i truten också, som jag tolkar det för. Och det har fungerat. Sakta kryper Liberalerna över 4%-spärren. Och då slår Ebba till. Låt Johan hålla på och larva sig med sina små Denniskorvar. För nu drämmer Ebba Busch en falukorv i bordet alltså. Ja. Det skapar ett visst rabalder under partiledardebatten när hon plockar fram den. Jimmie Åkesson blir så förtjust att han fiskar fram kameran för att fotografera. Andra blir häpna. Varför tar hon med sig en falukorv för att visa upp i en debatt som endast sänds på radio? Ja. Ja, det, folkbildning är varierat. Man får göra på det sätt som står till buds. Jag får en dålig reaktion. Jag mår dåligt när jag ser det. Jag känner mig svag, hjälplös. Varför tycker jag det är obehagligt? Jo, därför är det obegripligt. Vi är rädda för allt vi inte förstår. Vad ska falukorven betyda? Jag minns andra generande tilltag av samma slag. Otäcka minnesfragment över Gustav Fridolins kolbit passerar förbi. Men det här är ändå något annat. Jag visste inte att hon var falukorvsentusiast så till den milda grad att hon hävdar att falukorv representerar allt som är bra med Sverige. Och vem vet, det kanske är så. Det kanske är så rent utav. Och det säger väl en del om förbättringspotentialen. I så fall. Falukorven tar över hela rummet. Ebba säger att det är falukorv. Är en symbol för allt som är bra om Sverige. Det är ett oerhört uttalande om man tänker efter. Jag visste inte att hon var falukorvsentusiast till den milda grad att hon hävdar att falukorv är allt som är bra. Alltså allt. Hon säger att det fanns en tid när det svenska folket faktiskt hade råd med falukorv, men i Magdalena Anderssons Sverige är det inte längre möjligt. Den här korven kostade alltså 25 kronor för ett år sedan, säger Ebba, och hytter med falukorv. Nu kostar den 40. Vi lever alltså i ett land där en vanlig familj inte har råd att köpa folkorv. Hon säger, och så långt är det väl korrekt, att de höjda priserna på mat har att göra med de höjda drivmedelspriserna och de höjda priserna på energi. Vad det beror på, det har vi gått igenom just, men det tar man inte upp här. Ja, men hur dessa saker skulle vara Socialdemokraternas fel preciseras aldrig. Hon, ingen annan heller för övrigt ska vi tillägga, den där mellanmarknaden där. Ja, hon kallar det bara för Magdapriser, ja, men å andra sidan kallar alla andra för Putinpriser, så vad fan liksom. Ja, och sen får det vara bra så. Jag vet inte riktigt varför, men jag blir nyfiken på Ebbas påstående att en svensk familj måste betala 40 spänn för en falukorv. Alltså. Jag gör några sökningar på våra största varuhus i Sverige. Willys kostar en sån här vurra alltså, som Ebba håller i handen, 24,90. På Ica kostar det 22,90. På ett annat varuhus jag ser så är Eldorado stora falukorv någonting för 19,90. Än så länge verkar det inte vara någon ko på isen för det svenska folk som vill äta sin falukorv. Den kostar inte 40 kronor som Ebba påstår, utan hälften. Det hindrar inte Ebba Busch. Hon gör ett stort nummer av falukorven under debatten. Hon tar den med sig till pressintervjuerna efteråt. Hon håller sin falukorv i handen och står där och ljuger en stund. 40 kronor kostar den här. Falukorven försvinner men dyker upp i hennes sociala medier. Ja, korven är tillbaka, skriver hon. Det är talande för hela valrörelsen. Den dummaste genom alla tider. Det är så valet ska vinnas. Det är så oppositionen ska få regeringen på fall. De små och stora korvarna
ska leda dem till seger. Ja, men det här är ju faktiskt sant alltså. Det här är ju faktiskt sant. Det är så här det här valet ska vinnas. Ja. Det här valet ska vinna folket. Inte av. Det här valet ska visa den här befolkningen vad det är för någonting som sker. Det är så det är. Det här är folkbildning. Det här är reflexiv kontroll. Och nu skriver Alex Homan det öppet alltså. Det är det dummaste skit han någonsin har sett. Ja. Och jag fick flera stycken sådana här skickade till mig. Sådana, ja, jag skickar inte den med falukorvorna. Så just det att jag har delat den för jag tycker det är så jävla dumt. Exakt. Exakt. Och det är det som är poängen. Nu ska folk fatta. Alltså det är inte så att Donald Trump inte hade koll på all information när han var president. Det var inte så. Han fick reda på vad han ville när som helst. Det är bara det. De kan inte säga nej. På det viset. Däremot kan han inte få ut allt på något bra sätt. Det får man vara så att säga, lite mer strategiskt för att lyckas med. Ur ett opinionsbildningsperspektiv. Ja. Och tro mig när jag säger att när Q postar bilden på Knut Agaton Walling, eller Knut Agaton Wallenberg. Ja. Och Alice. Mm. Då finns det en anledning till det tidigt i Qs verksamhet. Det är helt säkert. När Donald Trump tar emot regeringen med husse i Vita huset och han säger ett litet land men vast, väldigt vast. Ja. Och bland jordens främsta industrialister. Han menar vad han säger. Att Wallenberg står med handen i byxfickan och oknäppt kavaj och eller slipsen på sniskan. Det är heller ingen slump. Helt säkert. Helt säkert. Som sagt, Fäbostintan, hon står på. Och det är ju jättebra. Jaha, och som sagt, man död efter fall på 127 meters höjd. Alltså det är från 127 högmast i Varberg. Och det här är inte vilken jävla sketmast som helst. Allra minst med avseende på den här historien med Chicago. Och den så att säga, institutionaliserade korruption som spred sig genom svensk försorg i USA. Alltså. Och vi minns ju de här tiderna runt 20-talet där hur andra svenskar agerade i Amerika för att sprida den här typen av infiltration och korruption. Alltså vi minns Oliver Karlsson från Gotland med arbetsnamnet Tucker Karlsson. Alltså. Mm, han som startade det här med kommunistisk ungdom i USA. Mm. Det gör vi ju. Det måste ju finnas motpoler hela tiden. Mm. Ja, ja. Det är dags att tänka till här för många. Så den här operation High Jump ska vi nog tänka på. Inte bara det att den här gubben ramlade ner från en hög höjd. Va? Så det var inte någon sån lustighet. Utan riksdagen beslutade 1921 att upprätta en trådlös telegrafiförbindelse med USA. Grimeton, eller Grimeton kanske, valdes som sändarplats. Radiostationen började byggas 22 och stod färdig 24. Ernst Alexandersson, svenskfödd chefingenjör för RCA, konstruerade sändaren och sändarens antenn medan stationsbyggnaden ritades av arkitekt Carl Åkerblad. I december 24 öppnades den första direkta radioförbindelsen mellan Sverige och USA. Och den 2 juli 25 invigdes stationen officiellt augusti den 5. Denna första sändare med sin väldiga antenn fick identifieringssignalen SAQ. Förbindelsen var ett resultat av ett samarbete med Radio Corporation of America. Grimeton fungerade som en sändarstation medan mottagarstationen låg i Kungsbacka. Själva telegraferandet skedde i Televerkshus vid Kaserntorget i Göteborg. Där lämnar man in sina telegram. Telegrafisignalerna gick sedan på tråd till Grimeton då, där det automatiskt fortsatte ut i etern. Ett nätverk av liknande storradiostationer byggdes över hela världen under 20-talet, men av de här finns bara en kvar då, och den finns i fungerande skick alltså. Och dessutom finns det en massa saker nedgrävda där, vet ni, eller hör och häpna, va? Konstigt. Ja,
Under andra världskriget spelade stationen stor roll för förbindelserna med USA då kabeltrafiken var avbruten. Marinens radio har senare använt SAQ till kommunikation med ubåtar i undervattensläge. Något som bara är möjligt med långvåg och i Västerhavet. Salta vatten krävs. Det är en unikt långa våglängd som kännetecknar SAQ. Denna militära användning var anledningen till att sändaren bevarades tills dess att man lyckades väcka intresset för ett bevarande i bredare kretsar. Okej. Det är inte så att de har använt den där då? Eller? Jag vet inte. Det säger de ju att de har i alla fall. Som sagt. Och ja. Det är speciellt. Får vi nog tillstå. Och i natt hände ju någonting. Eller igår kväll i alla fall då. Så störtade ett plan. Gick ner i Östersjön. Och det finns en massa frågor. Som till en följd av det här. Allt ifrån fjärrstyrning till, ja, vilka var det här egentligen och varför? Hur gick det här till egentligen? Mm. Nedslagsplatsen och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Tänk om att störta där Estonia. Jag tror hon skulle störta längre söderut i och för sig nu, men ändå. Mm. Då kanske det är gravfrid. Vad vet jag liksom? Ja. Ja, det vet man ju inte. Det säger ju numera tingsrätten alltså. Mm. Det är som gjort för att sänka grejer där sen alltså. Det verkar rimligt. Ja, ja, ja. Varenda försäkringsbedrägeri kommer ligga där sen. Ja, ja. Jaha, och Sverige håller igen med luften till hushållen och ja, risken för en djup lågkonjunktur finns kvar, säger ja, Micke, finansminister Damberg alltså. Och även om hotet från en, ja, eller för en akut finanskris kunde avvärjas då. Trots det vill regeringen vare sig utlova nya stödpaket till hushållen eller lättnader i amorteringskravet. Det här handlar som sagt om folkbildning. Det är vad det handlar om. Det handlar inte om något annat. Och det är liksom ingen diskussion. Det är inte så att systemet blir mindre skuldmättat i det här. Och det här med Agenda 2030. Hur exakt, när de ska resetta det här, hur går det till då? Hur går det till själva bokföringstekniskt? Hur går det till med de insolventa bankerna och så att säga, räntekostnadstillväxten i systemet? Hur går det till då? När man resetar det här? Jag menar, man kan ju inte ta bort skulderna på ena sidan i bokföringen bara. De måste ta bort båda. Hur går det till i så fall? Det är det här som är lite sådär... Ja, man tycker inte att man ska behöva säga det. Det borde man ju kunna komma på själv om man nu håller på och gläfsar om sådana där saker. Men alltså problemet är de insolventa bankerna. Det är det som är själva prylen alltså. Det går ju inte. Förr eller senare kommer befolkningen inte att klara av att betala sina räntekostnader. Ja, vad händer då då? Ja, men då tar de allting. Ja, men, och sen då, vad gör de med det då? Ja. Då får folk på gatorna och det kan de inte hantera. Ja, det går inte. Det måste hållas på något sätt alltså. Mm. Men alltså, det är ju så dumt så att det liknar ingenting. Och därför är det här dömt att gå på det sätt det bara kan gå på. Och det blir ju inte bättre av att Recep Tayyip Erdogan och Vladimir Putin har möte då här i helgen. Ja. I lördags. Men de kommunicerar inte med varandra. Det är inte samma Recep Tayyip Erdogan som säger att Sverige är en terroristinkubator. Det är inte han, alltså det är en annan som heter likadant och ser likadant ut och också president för Turkiet. Mm, så kan det ju vara. Faktiskt. Kanske, eller inte. Och amerikanska energibolag då tar kontroll över kundernas termostater och kontrollerar deras hemmatemperatur. Jävla fascister! Mm. Ja, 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 ja. Hur fan är det med våra egentligen, de här elmätarna?
Ja, hur är det med dem egentligen? Det kan man ju fråga sig, och varför vi har dem. Mm. Och det är ju liksom så här att hur dumt det än ska behöva bli, va, så kommer det bli så dumt som det krävs. Är det så att det krävs att alla som har vaxat sig får elen avstängd för att börja fundera på varför det är bara vaxade som har fått elen avstängd? Då är det så. Och så måste det vara då. Mm, det är ju där problemet ligger. Men jag tror det har brutit igenom innan dess. Alltså det får inte vara... Ja, även om förbättringspotentialen i svenska befolkningen är oerhört hög, alltså, så tror jag inte så hög är det nog inte. Ja, och som sagt, fan vad sjukt, skriver herr Eriksson här, men liksom, ja. Ja, det kan man ju säga, det är för jävla sjukt att det ska behövas sådana optiska exempel för att pedagogiken ska gå hem, alltså folk ska förstå den pedagogiska metoden som används. Det är ju det liksom. Du är på fel spår. Tänk till nu för helvete. Jag menar, de fattar också att de har inget val, den djupa staten. Alltså. De sitter där de sitter. De får inte bort skuldmätnaden. Det går inte. De hade behövt en megakris där man kunde förklara bankernas förluster i balansräkningen. Du får inte hålla ihop systemet på det viset alltså. Nu är det ju systemet som sådant som är helt värdelöst. Och att man inte börjar snacka om amorteringsfriheten, det är för att då blir det ju för fan helt uppenbart vad det här handlar om. Och klarar man inte av att räkna ut det då är det ju liksom med eviga skulder. Och evigt växande räntekostnad. Jag menar, då får man vara lite halvt sölig alltså i tanken. Om man inte kan räkna ut vad det innebär. Och det måste vi hjälpa folk med att förklara. Alltså, det låter ju helt otroligt, men det är där vi befinner oss. Alltså, det är därför jag säger att utvecklingspotentialen är enormt stor. Alltså. Det är ju faktiskt så. Ja, som sagt. Och ja, Zelensky, han hyr ut sin fina kåk i Italien då. Och ja, till ryssar då. Samma ryssar som man... ja. Säger då att de ryska turisterna får liksom ja, inte göra det ena eller andra. Mm. Ja, jag vet inte om det ska behöva bli jättetydligt sådär alltså. Det är också ganska tydligt skulle jag vilja påstå faktiskt nu i det här laget. Det vill jag nog påstå. Och som sagt, är skedmatning den enda vägen att väcka svensken? Nej, det är ju inte det alltså. Utan det gäller ju att ta tillräckligt små bitar av elefanten som tuggar alltså. Det går inte. Det är som... Det svenska folket har ju tappat tänderna. De är ju tandlösa på det viset. Alltså. Men nu måste de få igång lösgommen igen här. Alltså. Lite grann i alla fall. Så ta jättepytte på små delar alltså. Sådär. Mm. Men inte misströsta, för det är liksom... Det som det är nu här. Och ja... Det är en trist historia det här att konstatera faktiskt. Och ja, vi har en rad olika händelser att se fram emot i det här. Och någonting som vi förde på tal då i samband med föreläsningen i Västerås för några år sedan, där, den senaste där, så sa ju det här med vattnet liksom på dammarna och ABB och det, ABBs roll för kraftgenereringen i ja, på jorden alltså. Och det här är ju en oerhört känslig grej alltså med de här dammarna. Det här vattnet. Det går att ställa till en jävla massa elände med det alltså. Mm. Och frågan är om det ska på det viset. Alltså, är det rimligt att en sån parameter ligger i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen? Är det inte så liksom att ja, ska de välja mellan sin vinst eller gå under då väljer de sin vinst alltså. Och det innebär ju i princip i runda slängar då att det kommer ju bli utpressning mot landet. Förr eller senare. Så är det ju. Så är det ju. Så länge landet inte är samma entitet som bolaget i fråga då. Mm. Och det förstår bolaget. Det förstår bolaget. Så bolaget kommer ju naturligtvis med viss naturlagsmässig nödvändighet att korrumpera landet i fråga.
Det är också helt säkert. Ja, det är som sagt mycket speciellt alltså. Och ja, man får väl nästan säga så här, med 900 000 dammar i världen och 38 000 stora dammar. Så ja, det är jättespeciellt alltså. I det här, det är en otrolig makt man har i det här. Alltså det är svenska familjen Wallenberg som ja, plundrat världen i generationer alltså. Och det kan man ju tycka är lite märkligt faktiskt. Ja, det här med ABB är en fråga det också som naturligtvis kommer att komma upp nu. Det är ju så. Det går liksom inte att bortse ifrån. Man kommer inte runt Engström som man brukar säga i ja, andra sammanhang då. Jaha, och det här med ja, Ryssland och på begäran av IAEA:s sekretariat säkerställde man då ankomsten av fler än 60 journalister från olika länder till den här Zaporizjzja ankomsten då och ja. Det rapporterar ryska försvarsministeriet och det noteras att journalisterna som anlände till Energodar på morgonen 1 september visade sig vara direkta ögonvittnen till ukrainska sabotörers misslyckade försök att storma kärnkraftverket i fråga då, och gömda i ett bombskydd och observera medierepresentanterna personligen den massiva beskjutningen av kärnkraftverkets territorium och bostadsområdena Energodar av ukrainskt artilleri. Och ja, tänka sig det blev som vi sa. Jaha, vad ska de säga nu liksom? Och så var det med det lilla helgonet. Ja, så var det med det lilla helgonet, ja. Karl Gerhard alltså. Ja, det var inte så bra, nej. Det var ju lite udda kanske, va? Skulle man kunna säga. Och ja, som sagt, det här med maktkartorna. Alltså, man skulle kunna tänka sig att man från den sida som motverkar den djupa staten faktiskt sätter igång den här maktfunktionen. Och eftersom den här försvann någon gång 16-17 där. Köptes upp och försvann. Och det ska jag väl ärligt tillstå som kanske en av de flitiga använder dem där, att jag nog tyckte att det ligger nog i farans riktning att det där är Investor. Men då var jag lite sen på bollen alltså i den. Så jag har ju spart de här Investor-kartorna så alla kan ha dem nu och leka med. Men vem var det som gjorde det där egentligen? Jag hade ju som vanligt idén då om att det här går ju hur fort som helst. Liksom, värsta lätta brillen liksom. Ja, det berodde ju på att jag inte riktigt såg omfattningen av det här. Jag tyckte att det var inget svårt att göra det där liksom. Men det var ju lite större då. Man fick ta mindre tuggor än jag trodde från början. Så var det. Ja, så den part som tog hand om det där, om det så var Investor, så vi kan nog emotse att den här typen av funktionsmässiga sidor kommer tillbaka, och då blir det ju i det här läget en helt annan sak. Att jag och fyra andra liksom typ och sådär. Ingen idé alltså. För spetsigt, eller som man sa, du kommer upptäcka att det är opraktiskt att ligga 100 år före din tid liksom. Ja, så ur det perspektivet så visst. Men nu är det en annan sak alltså. Och så var det inte 100 år heller, vill jag säga då. Ja, för att jävlas lite. Ja, och vad ska vi säga? Någon här, ja. Man kan tvivla på att soffliggande svenskar härstammar från orädda vikingar. Jag vet inte om det är vikingar, vad det var för någonting egentligen alltså. Det där är ju lite svårt alltså. Och ja, det här med korruption alltså. Ja, det här med patent. Immaterialrätt. Patent- och registreringsverket. Neutrala länder. Det verkar liksom hela tiden komma tillbaka till samma jävla sak. Skiljedomstolar.
patentintrång. Mm. Det verkar riggat för att gynna den djupa staten. Mm. Och nu verkar allt riggat för att motverka den djupa staten. Och status quo. Mm. Ja, vi får väl se hur det är. Och vem vet, det kanske kommer någon sån här numerologisk förklaring på det. Jag vet inte. Jaha, och polska myndigheter avser att skicka ett meddelande till Tyskland om betalning av skadestånd för förlust under andra världskriget. Och kommer att försöka genomföra sina krav på kompensation på alla möjliga sätt då, säger premiärminister Mateusz Morawiecki. Och det är väl inte så där, ja, den svenska syndafloden är vad det är liksom i det här. Mm, och man kan ju säga så här att den svenska inblandningen i framväxten av det andra världskriget, den blev ju inte så att säga rättvist beskriven på minsta vis när det, ja, handlade om Washingtonförhandlingarna och Boschaffären och de här grejerna, Nürnbergrättegångarna. Det var ju det som var liksom själva problemet, så frågan är väl egentligen om inte någon annan som ska vara med i det där också, förutom Tyskland. Den tyska befolkningen skulle man nästan kunna säga hade förmodligen mindre att göra med reformationen av det tyska banksystemet än vad Sverige hade i alla fall. Mm, det kan man nog säga. Och med Sverige i det fallet så menar vi alltså de globalistiska intressen som skötte den delen så att säga. Mm. Eller var det inte så? Jo, det var så. Ja, det kommer att ta 30 år att komma ur det här alltså. Och säger man då, elpriserna skenar och i Blekinge eldar det 50 år gamla oljekraftverket i Karlshamn plötsligt för högvarv då. Och ja, man förstår inte riktigt, det här är ju konstigt alltså. Mm. Det är ju konstigt alltså, och inte så många är intresserade av det heller. Men det verkar liksom vara, ja, det verkar mest vara folkbildning alltså. Ja. Och som sagt, en vecka till val alltså, och faran för ett land är ju inte ledningen egentligen, det är det ju inte, utan det är en befolkning som kan anförtro människor som våra svenska politiska adelsmän där sitt förtroende. Ett lands befolkning har det föregångsmannaskap som de har förtjänat, en spegelbild av folksjälen i sin prydo. Och ja, det kommer att bli mycket lättare att begränsa och ångra dårskaperna från en kortare tidsvilseledning än att återställa den nödvändiga allmänna sunna förnuft som medvetna och goda omdömen som istället gjorde att de depraverade och moraliskt havererade väljarna var beredda att ha sådana människor, ja, som de kallar för ledare. De inte, det är ju inga ledare, det är ju vilseledare om det är någonting, det är ju lögnhalsar. Det är ju människor som verkar för egen nyttas skull i sin roll som politiker. De har ju ingenting med det allmännas bästa att göra. Men ingen kan på allvar tro att Mikael Damberg, herr Micke, ja, för detta inrikesminister var han i alla fall, men nu när finansminister Damberg, har andras bästa. För det går ju inte, han är ju kompis med Anders Lindberg. Så det finns ju inte liksom på en karta. Och i det här systemet som är helt genomkorrupt så säger de ingenting om att det är så. Jag menar, vad säger det om dem? Den amerikanska nationella säkerhetsrådgivaren säger att det handlar om ett korrupt, eller det svenska rättssystemet, det säger han. Men de säger ingenting. Nej, varför inte då? Men när sa socialdemokratin någonting om Investors roll i det här, någonting kritiskt senast? När var det egentligen ens? Och vad beror det på? Hur många saker kan det bero på? Har de inte haft tid på sig kanske? Nej, kanske inte. Det kanske beror på det. Jag vet inte. Ja, och
Ja, problemet är alltså mycket djupare och mer allvarligt än den politiska adeln, etablissemanget, som främst är bara ett symptom på vad som gror i sinnet på människor i allmänhet. Att skylla på prinsen av dårar får inte förblinda någon från att se den stora konfederation av dårar som just gjorde honom till prins alltså. Och demokrati kan överleva en politisk adel som trots allt bara är en samling dårar. Det är dock mindre sannolikt att demokrati kan överleva en mängd dårar som gjorde den politiska adeln till sina ledare. Det går ju liksom inte. Det är så enda sättet som samhället kan utvecklas på, det är om individen utvecklas. Det finns inget annat. Hur man än vänder och vrider på det här. Det kommer inte att hjälpa att slå barnen hårdare. För att göra dem till bättre människor. Högre straff kommer inte göra någon till bättre människor. Det är bara så. Så man kan ju vara hur jobbigt som helst. Man kan väl säga så här. Alla människor som är emot det här med så här behandlingar och så. Eller eftertankeskapande verksamheter helt enkelt. Ja men de säger om sig själva. Det är ju ingenting annat. De har en aversion mot att granska sig själva kritiskt. Försöka utröna grunderna till sig själva och sina egna känslogrunderna och värderingar. Det är bara så. Det är inte svårt att se. Men man, det kan ju låta jag liksom elakt att jag sitter och raljerar med Mikael finansminister liksom. Finansmicke. Ja. Men allvarligt talat, är det inte ganska lätt att utan att känna honom närmare så där mer att han brukar stå och snacka skit bakom hörnerna med Anders Lindberg på universitetet på kunskapsdagarna i socialdemokratin. Men det, bortsett från det då. Mm. Men känns han liksom själsligt kompetent? Alltså kan vi bara räkna på liksom. Det är bara så. Ja, faktiskt. Och trist historia alltså. Det demokratiskt fundamentala kravet på ledning måste alltså främst adressera den allmänna demokratiska medvetenhetens dynamik i den allmänna medvetenhetstillväxten. Alltså människors utvecklade förståelse för egna känslogrunder och värderingar i förhållande till verkligheten. En politisk adel med en politiskt ointresserad befolkning utgör därför också definitionen på demokratiunderskottet eftersom fundamentet för demokrati utgörs av en medveten upplyst befolkning författat av mig själv för 2834 år sedan kanske. Eller vad det nu kan röra sig om, jag vet inte. Ja, var någon som har delat i alla fall. Och ja, kaos på svensk hotell i Albanien borras under poolen. Det är väl en lagom djupsinnig nyhet eller så kanske. Det är lite Aftonbladet så här. Och ja, faktiskt. Det är lite, ja, lite speciellt är det. Albanien, ja. Carl Bildt, ja. Mm. Ja. Som sagt, och svensk hotell, ja. Mm. Det där är ju lite... Mm. Vem vet varför man åker dit, ja, kanske. Ja. Som sagt, det är vad det är, alltså. Och, ja, vi får väl se tiden an, helt enkelt. Och... Ja, vi går ju mycket runt i det här nu och vi får väl nästan säga att ja, om några veckor kommer vi stå här och prata, jag vet inte, bakom ryggen på oss själva tror jag. Så. Ja, det är i alla fall speciellt alltså. Ja, det här är ju en speciell tid alltså. Allt finns dokumenterat. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att människor ska förstå i det här. Och vi får väl hoppas att det inte blir allt för jävla rörigt helt enkelt. Och det ser väl ut som att det ska kunna gå ganska geschwint alltså. Och det ser väl ut som att den amerikanska militären har gjort ett gediget arbete i botten och planeringen från Donald Trumps sida och de staber som finns runt det här har varit ja, rigorös skulle man väl kunna använda som uttryck för att beskriva det då. Och det här med att kalla andra för epitet och såna grejer, det är ju liksom ingen framkomlig väg, men å andra sidan kan man säga så här, de som ändå ska utgöra ja, bad guys nu i den här optiken som alltså Micke Damberg och de här, de ja, som sagt, det är vad det är,
helt enkelt. Och när det gäller den politiska adeln i Sverige så är det som att prinsen av dårar och så vidare. Det, ja, det är vad det är. Men en samlingsregering är väl inte helt osannolikt i alla fall. Som sagt, stabilitetsrådet extra inkallas efter Anderssons garantibesked. Alltså det här är ju rena jävla lekstugan. Och Erdogan hotar Grekland och han tänker göra det som behövs alltså för att... ja, man ska inte glömma Izmir, säger Erdogan, en anspelning på staden som Turkiet erövrade 22 under grekturkiska kriget. Alltså det här, de är ju NATO-länder båda två och det här är ju lite pinsamt kanske för NATO eller underlivsporslinet som kanske inte bryr sig om det just, men ändå. Hur är den här, om den ena hoppar på den andra, är det liksom någon solidaritet? Gäller den här, ja... att man kommer till undsättning, då gäller den då? Vem gäller den då i så fall då? Om de slår tillbaka då, är det båda man ska hjälpa då eller? Hur funkar det här egentligen? Har de tänkt på det? Ja. Och som sagt, NATO krackelerar allt mer och Erdogan eldar på. Han är en fantastisk skådis, måste jag säga att jag tycker. Det är bara så. Ja, många chattrar ju emot om allting alltså det, och ja, som sagt, det är ondsinta rymdödler och fan och hans mormor alltså. I Prag så kräver man regeringens avgång då och ja, billig rysk gas och neutralitet helt plötsligt. Och det är väl en rätt så bra grej det här med att kanske minska ner lite grann på den här reguljära militära verksamheten. Själva uttrycket det där med att ett land har alltid en armé, sin egen eller någon annans. Ja, det får man ju säga att i ett klimat där så att säga, enskild vinstmaximering är tänkt att verka ledande så blir det ju med viss oundviklighet på så vis alltså. Mm. Och det kanske är dags att ta ett steg i den riktningen. Jag tror inte att den själsliga ofärden skulle öka om folk utvecklades lite grann. Och om alla utvecklades bara ytterpytte lite grann, alla alltså så, då skulle det bli en helt astronomisk utveckling totalt. Så det är inte frågan om några storartade insatser alltså. Men av någon jävla anledning så tycks inte det ligga inom ramen för intresset hos den folkvalda representationen. Är inte det konstigt? Det borde ju vara så kan man tycka. Eller? Ja. Hur som helst, det är som det är, men vi ska framåt och vi ska i mål. Och det finns ingenting att diskutera om, för det går inte annars. Det är bara så. Ja, och ja, som sagt, vilka ska de här privata vinstmaximeringsintressena styra egentligen? Och hur mycket? Alltså, hur mycket ska de få bestämma? Och varför? Vem bestämmer det? Ska inte befolkningen få bestämma det? Är inte det rätt märkligt? Det är lite märkligt tycker jag i alla fall. Och det vore nog bra om det liksom blev lite bättre alltså. Och som sagt, Insurrection Act pratade vi om förra gången från 1807. Alltså det är lagen som tillåter presidenten att sätta in militär inom landet och använda den för civil brottsbekämpning. Och ja... i akut behov av reformer alltså och ett uppror i en organiserad vanligt våldsamt handling alltså det här är ju ett översteg, det här valfusket är alltså ett översteg mot den amerikanska konstitutionen, då måste man göra så här, det gjorde man alltså den 3 november 2020. Mm. Så var det och där klev den där i då. Och det kan vara bra att minnas det där nu och läsa in sig lite på den. Faktiskt. Det behöver inte vara helt fel om jag säger som så. Då. Och ja, statsministern säger ju att vi står inför en ren krigsvinter. Mm. Det här tonläget alltså. Lugna befolkningen. Och så vidare. Ja, men, normalt sett så säger ledarskapet bygger på att man har en uppfattning om man kan faktiskt hantera den här situationen. Man säger liksom att ja, men vi har ju en väg ur det här. Vägen ur det här går genom att folkbilda. Det går genom att upplysa till ledning och vidare upplysning och ledning. Det är inte så mycket att diskutera om det är vägen framåt. Man förklarar varför, hur vi ska göra och så vidare. Och så gör vi det. Så. Och sen växer det här organiskt. Precis som vi håller på, precis som ni gör, precis som jag gör i det här. Och det är vägen framåt, det går inte på något annat vis. Och tonen blir naturligtvis gällare,
eller bara blir allt mer gäll då hos de här människorna som tycker att vad fan liksom, det där ni är bara vad är det nu, det varierar ju från dag till annan liksom. Sådär, men det är olika saker i alla fall, det är grymdödler och betalda opposition och hej och hår liksom, hela det där tricket och själva pysslar de inte så mycket med upplysning och för, av det enkla skälet att de kan inte särskilt mycket om någonting. Nej. Och alltså man, för att göra den bedömningen, vad är det här för någonting, då kan man ju säga så här. Vi vet ju tre saker, tre ämnen som är absolut helt fundamentala i det här för att få någon form av uppfattning överhuvudtaget. Ja, i grunden finns ju den här, om vi säger så här, att människan är ett girigt svin då, så där, ja, i början, så stenåldern. Så, ja, då blir det här monetärmekaniska, det blir ju ändå en sån grej, så där, vi kommer ju någonstans från oss. Så där är en av delarna till som har gjort att vi har hamnat här då, så att säga. Sen, ja, och sen får man ju då, nu har vi hamnat här, och hur, under vilka former och egentligen vilka förespeglingar har vi hamnat i den här situationen? Ja, och då kommer ju så att säga den här geopolitiska analysen in i bilden. Ja, och det är den andra delen, så det tredje benet i det här. Och, men hur är det egentligen möjligt att vi går på det här hela tiden? Alltså? Vad är det för liksom, mental disposition som vi har när vi köper den här typen av jävla rappakalja som vem som helst kan räkna ut, det är bara kalanka liksom? Jag menar, det fattar väl vem som helst. Ett litet barn var lyckligt när det såg sina föräldrar var förälskade i varandra och älskade barnet. Det och barnet var 4-5 år. Liksom. Det är ju så det är. Liksom. Aha, och sen, vad hände? Sen började det alltså. Sen började det. Mm. Då började cirkusen. Mm. Och vad ledde den här cirkusen till? Den ledde oss hit. Så. Mm. Det här är inte så svårt alltså. Och så gäller det bara att plocka ner det här. Och då kan man säga så att de här tre delarna då, alltså den emotionella självförståelsen då tillsammans med geopolitiken och monetärmekaniken, det är ju liksom vad det här handlar om. Och om man då tittar sig omkring nu i det här, jag menar, hur många är det som berör de här ämnena? Och varför är det så? Är det för att det inte är så? Ja, men då behöver de inte skriva de här artiklarna i tidningarna med olika tafflighetsgrad liksom. Och de behöver inte hålla på med historiska analyser av geopolitiken och sådär. De behöver inte heller, men de gör ju det ändå liksom. Det verkar ändå ha någon form av innebörd och betydelse i den meningen. Men om man tittar på de här, många av de här som kritiserar en det ena och en det andra liksom. De verkar inte ha, men förklaringen på det här, det kommer i ödleform eller frekvensform eller numerologisk form eller det här andra, det spelar liksom ingen roll alltså, det finns inga, ingen betydelse. Räntekostnadstillväxten finns nämligen inte inom numerologin. Nej. Den har ingen betydelse, den geopolitiska utvecklingen, reguljär militär verksamhet, det är numerologiskt styrt. Mm. Underrättelsetjänster också. Nej, förresten, de är ju styrda av frimurarna. Ja, och det här är ju liksom, ja, för det är liksom uppenbart, det är liksom inte så mycket idé att lägga så mycket tid, alltså folk som ändå kämpar med näbbar och klor nu för att så att säga, ja, undvika att belysa sin egen obetydlighet alltså i de här sammanhangen. Ja, de gör ju det, de gör vad de gör av en anledning, det är inte mer så. Men det är som sagt inte mycket idé att lägga jättemycket tid på det heller. De har ju ingenting att säga och det blir ju som vi har sagt. Så vadå liksom? Jaha. Ja, men det var väl skojigt för er. Ja. Och som sagt, men behåll skärmdumpar, det är ju liksom, och bästa beskrivningen av verkligheten vinner ju trots allt på slutet. Det är ju bara så. Och är det numerologiskt grundat, då är det ju det. Då är det, behöver inte hålla på och chatta om den saken så mycket mer. Och då får man väl liksom tacka, slå ihop klackarna och tacka för visat intresse och hävda motsatsen mot vad man har gjort tidigare. Om allting är numerologiskt grundat. Ja, och att det är frimäklarna som har styrt allting och det finns rymdödlor och hej och hå liksom. Ja, det andra gills inte helt enkelt och det som vi håller på att prata om. Ja, det må ju vara som det är med den saken alltså. Och som sagt, det är mycket nu som är på gång alltså. Och den här veckan kommer naturligtvis inte bli mindre händelserik än tidigare veckor. Det är helt jävla säkert. Och i Calcutta är Dumbodil i farten. Och ja, vad ska man säga? Egentligen så är han inte dum på det. Det är lite obetänksam i unga åldrar. Definitivt alltså. Men ja.
Hon har nog bara hamnat lite snett. Jo, men problemet är ju det där med Deripaska alltså. Deripaska har ju liksom ägnat sig åt, han har hållit på med en enda kategorisk verksamhet i Calcutta. Han har mutat alla som är villiga att ha en muta och de är därmed kartlagda. Det är allt från Giffarna till Mittsuniversitetet till Gud vet fan vad alltså. Jaha, och vem är det som vill veta det då, man tror? Ja, avstängd blev han ju i alla fall då, eller sanktionerad eller sådär. Ja. Ja, det var ju inte så bra det där, nej, kanske. Nej. Ja. Men Bodil är kanske snäll. Och Magdalena är också snäll säkert. Men, och som sagt, då Magdalena är trogen i någon mening alltså. Och frågan är vad hon är trogen mot alltså. Det är ju så. Och jag vet inte egentligen vilka jag tycker sympatiserar med att hon är... Det är klart, är man statsminister borde det vara befolkning. Men alltså, är man gift så borde det vara sin man kanske. Och sin familj i den meningen. Och har man så att säga lite kort då så där perspektiv, då blir det väl lätt att det blir fel. Man behöver inte vara så jävla ondsint för det liksom. Det, så kan man ju se det också. Mm. Men det här teatern med att du meddelande till Putin och sådär, det kan ju... men det kunde hon ju liksom bara... Tst, sådär. Det var så där helt enkelt, tycker jag. Det var liksom ingen höjdare, faktiskt. Ja, och som sagt, det här med helheten på elmarknaden. Och det finns alltså ingen möjlighet att elmarknadens avreglering 96 hade delsyftet att skapa en elbörs som hette Nordpol som skulle fyllas med fantastisk och finansiell finurlig, ja, ingenjörskonst för att absorbera fiktiva värden för att kunna blåsa upp dem till den skuldmättande valutafinansiella systemets, ja, fortsatta levnadstid en bit sådär. Och kan det här, den här mellanmarknaden, kan det ha en påverkan på priset? Nu, när Wolfgang Hansson börjar närma sig i det, närma sig, han är inte där än riktigt, men när han börjar närma sig där, då är det ju som det är helt enkelt. Och det får man ju vara glad för. Som sagt, det här folkbildningsprojektet har varit planerat sedan urminnes tider alltså. Och nästan sedan vikingatiden skulle man kunna säga ibland alltså. Ja, men nu är det inte riktigt så. Och mystiska mord inom Ryssland förbryllar eliten alltså. Det är ju lite konstigt alltså. Och skulle det kunna vara så att alltså, man rensar den djupa staten här nu i det här, om man har haft användning av de här oligarkerna på det viset och jag tror inte ens att Deripaska är särskilt dålig i den meningen. Den här teatern med pennan är lite för vulgär helt enkelt. Och vad man säger, kan det vara den här firman Ericsson och deras telekomutrustning, och man använder den för geofencing numera så här, och man använder då västbaserade oligarker för att göra vad oligarker plägar göra, alltså nämligen att de oligarkar runt där liksom, eller oligarkar sig så mycket de bara kan på varandras bekostnad och mördar varandra, och sen tar man då och geofensar dem där under tiden då, så där, och sen så låser man in resten också och konfiskerar och förstatligar alla tillgångarna. Skulle det kunna vara så? Ja, det verkar ju vara så när det gäller den här pengahistorien på Arlanda, där verkar det vara lite geofensat onekligen. Och det är ju samma telekombolag där andra, men alltså jag vet inte. Skulle det här kunna finnas på fler ställen kanske? Eller? Ja, jag är inte säker alltså, men man säger så här att det där med farans riktning ändå alltså. Sedan Ukraina-krigets utbrott av flertal högt uppsatta personer i Ryssland avlidit under oklara omständigheter. Dödsfallen kan vara ett tecken på ökad konkurrens inom landets elit, anser Hugo von Essen på Utrikespolitiska institutet. Det här tyder på att Putins system har destabiliserats. Ja, det kan man ju tolka det som kanske, om man vill då. Eller också kan man ha något annat, beroende på vilken målsättning man bedömer det här ha. Men von Essen, han tror nog att Putin strävar efter världsherravälde, har han en känsla av. Det låter lite så i alla fall. Ja. Tidigare veckan hittade Ravil Maganov, styrelseordförande för oljejätten Lukoil, död. Han hade då fallit från ett fönster på sjätte våningen på ett sjukhus i Moskva där han vårdades. Maganov är det senaste i raden dödsfall som under 2022 drabbat förmögna mäktiga ryssar. Tidigare under åren har minst tre chefer vid energibolaget Gazprom och dess dotterbolag antingen mördats eller hittats döda. Flera exempel finns både på hög nivå inom statsförvaltningen och andra delar av det ryska näringslivet. De avlidna personer har ibland annat hittats ihjälskjutna med självmordsbrev alltså. Och
Von Esser, han är analytiker vid Centrum för Östeuropa studier vid Utrikespolitiska institutet. Han har två hypoteser i det här sammanhanget. Och det är såklart spektakulärt, men det tyder framförallt på att det finns interna maktspel i det politiska och ekonomiska system Putin byggt upp. Det är tydligt vem som styr, det är Putin. Men under honom finns det mycket utrymme för att manövrera sig till mer makt. Och det kan ju möjligtvis vara så att man från Vladimir Putin och ledningens sida tycker att det här är en bra grej helt enkelt. Och det här dödsfallet skulle kunna vara en del i det där maktspelet där personer inom olika grupper tar chansen till att få ökat inflytande, säger Hugo von Essen. Von Essen beskriver situationen som en huggsexa där oligarker och inflytelserika personer slåss om mer makt. Han pekar samtidigt på att dödsfallet ändå kan vara ett sätt för Putin att befästa sin makt. Då. En alternativ teori är att dödsfallen inte enbart är ett resultat av inbördes konflikt utan snarare dirigeras av Putin för att styra om maktbasen under sig. Det kan röra som personer som gjort sig onödiga eller inte agerat på det sätt som högsta ledningen vill att de ska. Ja, det är väl ungefär så kan man säga. Och sen kommer vi till detaljen då, själva syftet med det här då. Det är ju det. Men är det Agenda 2030 så då så. Ja, men då borde vi hålla med då i så fall. Ja. Sverige alltså. Och då borde vi inte vara mot Putin. Eller? Ja, jag vet inte. Det är ju så konstigt alltså. Ja, kan man verkligen vara säker på att alla dödsfall är mord alltså? Helt säker kan man naturligtvis inte vara, men i vissa fall kan det såklart röra sig om att helt andra dödsorsaker. Men det är suspekt att så många personer drabbats i år och flera dödsfall ser ut som mord. Enligt Hugo von Essen har västländerna sanktioner fått förmögna exilryssare återvända till landet. I kombination med den hårt ansatta ekonomin har konkurrensen ökat inom landets politiska och ekonomiska elit. Alltså, ja, Putins typ av styrning handlar mycket om att delegera makt neråt. Ja, okej. Okay. Ja. Han är fokuserad på större frågor och på det utrikespolitiska. Det ger följden att aktörer på lägre nivåer slåss för att komma närmare Putin, säger Hugo von Essen. Oavsett orsaken bakom dödsfallen så tyder det på att systemet är instabilt, att det vacklar och att det är riskabelt för de spelare. Det båda är inte gott för systemet i sig och speciellt inte för Putin som byggt upp det. Hans makt vilar på att systemet upprätthålls. Ja, som sagt. Det där kan man ju lägga in en del tolkningar i. Och när man från DNs sida så att säga, tar upp Bill Browder och känns det ju inte nödvändigt att hålla på och läsa om Bill Browder mer. Nu får ni faktiskt komma ihåg Bill Browder, det var han som gjorde anmälan på Swedbank. Och vi kan väl ta lite grann som vi skriver i Expressen och vad vi skriver så här, att det är ju liksom, men se där, och det är inte alls koordinerat och menat att skapa eftertanke hos befolkningen i allmänhet genom reflexiv kontroll. Vi kan inte annat än flina lite elakt när vi tänker på innehållet i erbjudandena som Bill Browder måste ha fått och som gjorde att han själv anmälde Swedbank för penningtvätt, och det är såklart han har fått det alltså. Och det här med Magnitsky, alltså Magnitsky var revisor, inte advokat. Och den här artikeln i Dagens Nyheter är så full med skit så att det liknar ingenting alltså. Och man kan säga så här, den som inte ser att det där är gjort för att upptäckas måste läsa på mer om Bill Browder. Och företrädesvis, använd bloggen, skriv Bill Browder i sökrutan. Så finns det hur mycket som helst om den här jävla tralljöken och hans Heritage Foundation och så vidare. Ja. Det är fantastiskt. Fantastiskt helt enkelt. Jaha, och Mikhail Gorbachev får liten begravning och det är en förolämpning i det här. Och Putin hade inte tid att gå dit. Och ja, vi behöver liksom inte lägga så mycket aspekter för det där. Det är av det ena eller andra skälet kan vi väl säga sådär. Och ja, med det så kan man väl säga så här att vi börjar väl närma oss sluttampen på det här. Vi kan väl ta upp att Mattias Våg och Sagan om ringen. Frågan är om inte Mattias Våg är lite geofensad ändå i de här sammanhangen. För Antifa-kopplingarna är ju inte trots allt helt obetydliga med avseende på att tyskarna anser att tysk Antifa-verksamhet styr från Sverige. Och USA anser att amerikansk antifa-verksamhet styrs från Europa och Tyskland. Och amerikansk antifa startades av två stycken människor, varav den ena var svensk, i vanlig ordning. Men det är säkert inte meningen i det här. Ja, det är fantastiskt alltså. Ja, och
Man får väl säga så här, vindkraftverk i Jämtland alltså. Ansvaret för att stycka upp då på en rad privata aktörer. De här drivs i första hand av motivationen att tjäna pengar och därför byggs ny. Det här är Wolfgang Hansson alltså, tror jag. Och i första hand där den behövs, inte där den behövs alltså, utan där det går enklast och snabbast att få tillstånd och därmed ge snabb avkastning alltså. Och jag vet inte om vad man ska säga egentligen. Det är inte otydligt nu alltså, det är bara att stå på, det är tummen i spåret bara. Och som sagt, vi kräver inte verifierade namnteckningar på alla valsedlar vid val, och därför, ja, då finns det spårbarhet i valfusk alltså. Det är vad det är. Och det säger ingen åt om alltså. Nej. Är inte det konstigt? Vi har valhemlighet istället. Ja. Ja. Därför man vill inte ha möjlig kontroll över samtliga röster individuellt, så då måste man ha valhemlighet istället alltså. Och som sagt, det är ju lite tråkigt det här med anonymitet och yttrandefrihet är lite samma tema alltså. Det är inte så att staten ska skydda den här yttrandefriheten i lag. Utan man, ja, men alltså det finns ingen logik i de här resonemangen alls. Alltså. Men folk köper dem ändå. Och det kan man ju tycka är lite besvärande mellan varm. Det ska jag väl säga först som sist också. Då, så att säga. Och med det, kära vänner, så vill i alla fall jag påstå att vi i stora drag har kommit i mål med det här idag då, och det går ju att hålla på länge som helst nu, för ja, som sagt, Magdalena avbröt valrörelsen och nu är det vad det är med B-52 över stan och reguljär militär verksamhet i varenda gathörn, höll jag på att säga, men i varenda kobbe och skär, höll jag på att säga. Det är fantastiskt, det är fantastiskt, och ni är fantastiska, absolut alltså. Och vi får väl se vad så att säga, de närmsta dygnen för med sig. Men en sak i alla fall är helt säkert, att den här veckan blir ännu mer händelserik än den föregående veckan. Och ja, kära ni. Ni är fantastiska. Och det här är fantastiskt att få göra tillsammans med er. Och händer inget annat oförutsett så hörs vi senast på onsdag. Då är det pigglörda. Och med det så vill jag önska er en trevlig måndagkväll.